I ledning. Den är rätt enkel. Vi sliter åt för varandra och spelar med en väldig fart. Så det är ingen konstig ekvation. Om du jämför med förra året, vad är skillnaden? Förra året var vi också väldigt bra på att arbeta för varandra. Men vi kanske inte riktigt så skickliga som vi är nu. Utan då, vi levde för mycket på kanske bara omställningarna. I år kan vi ändå spela oss till bra avslut också. Inte bara på omställningen, utan vi har en annan dimension också. Så det är väl lite det. Det var några år sedan du lämnade Halmstad. Är det fortfarande speciellt för dig att möta HBK? Det är klart. Man har ju varit här, var det 2,5 år spelade här. Och man känner igen sig när man kommer hit och kommer många minnen tillbaka. Så det är klart, det är alltid speciellt att möta HBK. Och vad blir viktigast för er här idag? Nej, men det är inte tumma på det vi har varit bra på. Vi spelar med mycket energi och med fart som jag sa innan. Och tillsammans så ska vi göra en bra match och en bra eftermiddag här. Så att, det är det vi siktar på.